Nu börjar vi närma oss finalerna i Hantverkar-SM för... Ska jag inte alls säga. Positionen är väldigt viktig. Är vi bak så är vi längst bak. Är vi fram så är vi på en viss plats, men jag ska visa det snart. Men om jag visar först positionen bakåt, ja. Så när man försvarar sig, då står man alltid mellan glaset och linjen. Så att jag får tid hela tiden. Och om motståndaren är framme på nät, då slår jag och står kvar. För att det största felet folk gör är att de slår och så hamnar de på linjen. Och så får de ändå bollen på sig efter det. Så det är egentligen det största felet gör när de spelar. Sen, om jag lobbar och vi kan gå fram, då är det meningen att vi ska gå fram. Men vi måste också stanna innan motståndaren träffar bollen. Och då finns det en utgångspunkt som vi går utifrån. Och det är att vi hamnar mellan stolpe 2 och 3. Här vill vi vara när vi är framme på nät. Så att vi har nära till nät med ett steg. Och om vi blir lobbade att vi hinner bak. Okej? Okay? Så det är egentligen grundgrejerna i positionen som man behöver liksom veta om. Utifrån det så handlar det om att läsa spelet lite. Men det lär man sig ju mer man spelar också.